och hej och välkomna 20 december idag. Idag gick jag tillbaka och scrollade lite i era kommentarer och så hittade jag Annettes kommentar. Hon skulle gärna vilja se hur mina paket ser ut utanpå. Och vi alla vet ju att det är ju utsidan som räknas. Det är... Har man en ful insida, då räcker det att göra utsidan riktigt jävla snygg så är allt ordnat. Nej, jag tycker det är jättekul med paket och fina paket. Och uppskattar verkligen när de är riktigt, riktigt fina. Jag har faktiskt alltid, alltid gjort det. Det enda är att jag har inte riktigt tid att... Eller så här, klart jag kan ta mig tiden, men jag tar mig sällan tiden att verkligen sätta mig ner och göra paketen så fina som jag skulle vilja göra dem. Men när jag väl gör det så tycker jag att det är jättekul. Alltså verkligen, jag har alltid gillat det. Så att idag tänkte jag visa lite hur jag skulle slå in ett paket med Anton Berg chokladbitar till mig själv. Då hade jag ju inget, jag gillar allra bäst sånt här papper som är bara brunt. Brunt papper, det tycker jag är jättefint. Nu hittade jag bara ett med paket på utsidan, men jag tänkte att jag kan ju försöka inte prassla för mycket här, men jag kan ju vända på den med insidan ut. Så då får jag mitt bruna. Så då börjar jag med att slå in den här. Jag snabbspolar lite och jag kommer tillbaka. Om du önskar kan du få. När man kommer till det här partiet där man ska sätta ihop kanterna, då tycker jag det är absolut snyggast om det går att man har så lite papper som möjligt här. Och sen så viker man ihop kanterna. Ja men, typ så här. Nu har vi då ett paket. Tyvärr hade jag ingen vanlig tejp här. Jag hade bara eltejp, men det får duga. Man kan tänka bort det. Förr i tiden hade man inte ens tejp. Nu ska vi sätta lite snöre runt. Och då tycker jag det är absolut fina som ett rött snöre. Hade jag haft sidensband som räckte runt det här, då hade jag ju helst av allt velat ha. Det här är ju så fint. Ett sidenband med en rosett. Men det får bli ett hederligt vanligt rött presentsnöre. Och så bara en liten parentes. Alltså när jag säger så här, jag tycker det är kul att slå in fina paket. Det betyder inte att jag är bra på det. Men jag uppskattar ett fint inslaget paket. Och ibland får jag faktiskt till det. Det ska jag ändå säga. Men... jag ska ju inte påstå att det här kommer liksom inte bli något utöver det vanliga. Men det här är liksom det här så som jag tycker är finast utifrån tiden man har att slå in paket. Om ni förstår vad jag menar. Det mest optimala nu det hade varit att man hade ett sånt här ljus med sån här vax. Som man kan trycka en sån grej. Och du vet, lite så här gammaldags stuk på något sätt. Nu ser ju det här skittråkigt ut. Men tänk er liksom att man sätter fast en liten lapp i ett sånt här, ni vet, sånt här hampasnöre typ, lite brunt snöre. En liten lapp och sen, eller en personlig hälsning på. Men jag tycker liksom i all sin enkelhet, kanske lite för lite krusiduller på, man kanske ska ha lite mer krusiduller. Men i all sin enkelhet så tycker jag att såna här paket är faktiskt jättefina. Så jag gillar att blanda såna här paket med, ni vet, såna här klassiska julpapper, så här röda, du vet, nästan såna som du köper på ICA fast kanske lite finare, så här röda julpapper med massa tomtar på. Det ska vara så här, det ska synas att det är julklappar. Det ska liksom inte vara något halvdant, utan antingen något sånt här eller så här röda paket. Och så är det jätteviktigt att man har snöre på allting. Så att om jag vill göra någonting fint men har lite tid, då gör jag en sån här. Så att så ser det ut. Då ställer vi den här, för det här är paket till mig. Jag tror att den här apelsinen nog får ryka snart. Hur lägger vi den här då? Så. Egentligen ska ju den ligga under granen, men det får vara så. Så. Okej. Då är det dags för lucka nummer 20. Och låten jag tänkte spela idag är ju då Stilla natt, skulle jag säga. Men det är det ju inte, utan det är... vad heter det? Inte Holy Night, den heter... för hjärnsläpp. Total hjärnsläpp. Vad heter låten? Jag måste kolla det här. Ja, jag kom på vad den heter. Det är ju Silent Night heter den. Hur kunde jag glömma det? Idag i alla fall så tänkte jag sjunga Silent Night. Och då har jag ju valt att sjunga den här på engelska. För att jag tycker att den är lite finare. Den är lite finare på engelska. Den är jättefin på svenska också. Men den blir lite, man får lite mer så här Disney-känsla av den engelska versionen. Så att vi kör på den.
Just det, en gitarr också ska jag ha. Den måste stämmas. Nej, vet ni vad, hörni? Jag fick jag fick byta gitarr. För att jag fick inte riktigt ordning på min gamla Taylor. Den har aldrig strulat med någonting. Men det är någonting med intoneringen på den. Så det var inte riktigt stämt, helt enkelt. När jag körde mina grejer, och det klarar man inte riktigt av. Så då tog vi den här gamla godingen istället, min gamla Martin. Och de här strängarna är så sköna, för de är så sjukt gamla. Så att det låter... Jag vet att det finns folk där ute som kanske hatar gamla strängar. Jag älskar gamla strängar. Älskar. Då gör vi ett nytt försök, helt enkelt. Lucka nummer 20. Silent Night. Vi ses imorgon igen. Mwah!